Den första krigsvintern var ovanligt kall och snöig. 20 januari uppmättes minus 48 grader i Nattavaara. Det var den kallaste vintern sedan 1814. Här är bilder från Skåne. Den polarkyla som härskat i Sverige har påverkat allt och alla. Till och med vaktparaden blev lidande. Man kunde inte blåsa i mässingsinstrumenten utan risk att frysa fast och fick därför mobilisera desto fler trummor. Stockholm har varit vackert klädd i snö och vinteridrottarna har haft härliga tider med bra skridskois, gott om snö för skidåkning och dessutom den nya sportflugan fältsport att tillgå. Men isen var inte bara till nöje. Det besvärliga isläget längs våra kuster spärrade av oss effektivt i en svår isblockad, lika effektiv som de kommande årens minbälten. Världens längsta kana, i alla fall Sveriges längsta, åtminstone Stockholms längsta kana, är cirka 75 meter. På dessa 75 meter har flera byxbakar slitits upp än på något annat 75-tal meter. Det har vimlat av ungar som varit ivriga att få sätta baken i kanan och åka skinnkälke när nu kockslovet kommit som ett för ungarna i alla fall lika ovanligt som angenämt avbrott. Och mammorna som sen ska lappa alla bakarna är lika förtjusta i en annan historia. Vi roade oss på kockslovet, men tankarna gick ofta till Finland som utsattes för hela den sovjetiska militärmaktens alla förstörelsevapen i ett krig som bara kunde sluta på ett sätt. Här brinner hus i finska Karelen. Viborg och trakterna däromkring har utsatts för häftig beskjutning av långskjutande artilleri som jämte brandbomben orsakat många eldsvådor och stor förödelse. Finska flyget har då och då låtit tala om sig, inte därför att det bombarderat civilbefolkning och öppna städer, utan för djärva luftstrider, bombardemang av fiendens förbindelselinjer och gott spaningsarbete. Vid striden i öster har finnarna vunnit stort krigsbyte. Bland annat har de tagit en jättelik tank, en så kallad 30-tonnare som vi här ser. Striderna längs den långa östgränsen från Ladoga till Norra ishavet har rasat i obruten följd. Och finnarna har vunnit den ena lysande segern efter den andra. Vi kommer här att följa med en av de berömda skidpatrullerna ut i främsta linjen och se eldstriden med ryssarna. Men trots finska framgångar var striden hopplöst ojämn. Ett litet folk utan något betydande stöd mot en hel kontinent samlade resurser. Utgången kunde bara bli en. Fast nog skulle finnarna visa var de stod. Och Stalins nya så kallade finska regering i Terijoki fick aldrig något stöd. Thank you.
finnarnas små lättrörliga skytteförband med sin gerillataktik och vinterns stränghet hindrade Sovjet från att snabbt ockupera Finland. Den lagtima riksdagen 1940 efterträdde direkt den urtima och öppnades med sedvanlig pomp och ståt. Nationalinsamlingen för Finland har haft stor framgång och miljonerna har rullat in. Vi får hoppas att den ska vinna än större gehör och verkligen kunna ge ett ekonomiskt handtag. I nationalinsamlingens högkvarter vid Drottninggatan arbetas det för högtryck och stora summor strömmar in i ett. Men inte bara pengar kommer, även guld och silversaker överlämnas i stora mängder. På initiativ av Sven-Olof Sandberg har en stor skidinsamling för Finland startats och resultatet blev över förväntan. Mängder av skidor staplas här på norra stationen för vidare befordran till Finland. Så spreds affischen över landet. Ett folk är i fara. Nationalinsamlingen för Finland och Finlandskommittéerna organiserade ett omfattande stöd för Finland. Svenska Dagbladet och Singer Syarmé arbetar för fullt i Stockholm för att sy kläder åt finska barn som evakuerats till landsorten i Finland. Mellan 400 och 500 personer är i arbete och högarna av kläder blir allt större och större. Sverige har mottagit en mängd finska flyktingar, framförallt barn, som inkvarterats på olika ställen i landet. Vi besöker här en koloni i Stockholm som ser ut att ha det gott. Det tas väl om hand och sköts om på bästa sätt och vi får hoppas att det inte ska dröja så länge innan de kan återvända till sina föräldrar igen. Den första kontingenten frivilliga civila arbetare till Finland har avgått från Stockholm. Stora folkmassor fyllde plattformen och centralens hall och det blev ett synnerligen högtidligt avsked. En officiell ceremoni hade också anordnats med tal av bland andra landsorganisationens ordförande August Lindberg, musik av Svea Livgardes musikkår och sång av Stockholms arbetarsångförening. Thank you.
Överstelöjtnant Dyschen stupade som en av de första i svenska frivilligkåren i Finland. Hans stoft har nu förts till Sverige för att vila i den svenska jorden. Den svenska krigaren och hans unge vapendragare som föll tillsammans med sin herre fördes under stora militära hedersbetygelser från Torneå och över Torneälv till Haparanda. Tusentals frivilliga svenska soldater deltog i striderna och Sverige bidrog med en omfattande materiell hjälp, även vapen. Men samlingsregeringen vägrade att liera sig med Finland, som ju rimligtvis inte kunde vinna kriget. Vi befinner oss i Jönköping och ser ut över Vättern som ligger. Det händer inte ofta att Vättern fryser till, men i år har det varit så kallt att man har kunnat ta sig över isen till Visingsö med bil. Vi har upptagit detta reportage från södra Vättern, från Jönköping och Grännatrakten och bilvägen över isen till Visingsö. Vad man inte kan undgå att lägga märke till under en färd här nere är alla de små skjulen som står på isen och knakar i blåsten och kyla. Det är så kallade lakeköjer. Fiskarna har byggt upp dem till skydd mot väder och vind och sitter där ute och pimplar lake. För övrigt får de vackra bilderna tala för sig själva om den varga vinter som rått även i denna del av Sverige. I mars kom sorgebudet att en av Sveriges mest folkkära författarinnor, Selma Lagerlöf, avlidit. Torget i Stockholm posttid brukar se ut på detta sätt som ett böljande hav av färgglada påskris och vårljusa blommor. I år vid posttid grävs och gjuts skyddsrum där skrämda människor ska kunna krypa ned under samma plats där annars påskliljor, narcissor och hyacinter brukar tjusens öga med sina vårliga dofter i kittlens näsa. Blommorna har i år trängts bort och undan från livets centrum, från sin plats i stadens mitt, från solen och ljuset till en liten dunkel bakgata.
Detta är ett lika så typiskt tidens tecken som något annat. Ett annat sorgebud meddelades på en presskonferens i Finland. Det krig i vilket Finland har varit invecklat under 3,5 månader är nu slut. Trots att vi var villiga till territoriella avträdelser tvingades kriget på oss. En ojämn kamp för vilken vi vore oförberedda. Vår armé har på ett lysande sätt fullföljt sin uppgift. Den civila befolkningen har med beundransvärt mod motstått terror av dagliga luftbombardemang. Vi har bedjat om hjälp. Våra grannar, de skandinaviska staterna, har icke ansett sig vara i stånd att hjälpa oss genom trupper. De allierade, efter en stunds tvekan i början, har förklarat sig villiga att sända detta land en fullt utrustad krigsstyrka. Men på vilket sätt skulle dessa förstärkningar nå oss? Den enda möjliga passagen löpte genom Norge och Sverige. Men tillåtelse att använda denna väg vägrade strängt. Vägen för hjälpen var spärrad. Den fred vi undertecknade var oväntat hård. Men vi ansåg det bättre än att fortsätta ett hopplöst krig. Allt jämt eniga, förlitande oss på den allsmäktiga och på oss själva, skola vi leva vidare för att bygga upp en ny framtid. Det är vår, det är tydligt det. Stugan har blivit för trång, vikingarskeppet är sjösatt och avbär det mot osäkra öden till världens ända. Säkert är dock att det alltid slutar på ändan och då är det inte så dumt med den trånga stugan att byta i trots att morsan är arg och inte alls begriper att det redan är vår. Det är klart att det är vår, det syns på fingrarna som är lortigare än någonsin, för inte kan man väl hjälpa att kulan ibland försvinner i vattenpussar och gyttja. Solen steker redan på Dramatens trappa och snön smälter i floder. Ja, hela stan har delvis stått under vatten till vissa bilisters förtjusning och till många fotgängares förtvivlan. Förr gjorde det ju inte så mycket med en liten vårdusch om en bilist hade gräsligt bråttom. Men nu när man inte kan gå hem och bada av sig sörjan i ett varmbad borde verkligen bilisterna ta det lite långsammare. Våren bjöd på mer normala temperaturer och mer sol. Krigsslutet i Finland och stiltjen i det europeiska stormaktskriget fick svenskarna att börja hoppas på fred igen. Men så kom den 9 april. Danmark och Norge ockuperas av tyska trupper. SF-revyn med sin traditionella tyskvänlighet hade mycket svårt att kommentera händelserna. Tyskarna har besatt Danmark. Detta är de första bilderna från intåget på morgonen den 9 april. Var på din vakt, slå ned ryktesmideriet. Sprider du ryktet skadar du dig själv och andra, till ryktet är förtal och förräderi. Sprider du ryktet gör du dig löjlig, förakta ryktesspridaren. Ryktet arbetar för landets ovänner och i ryktets spår smyger paniken. Ryktet kan bryta vår andliga motståndskraft, avvisa därför ryktet. Hör ej på ryktet, tro ej ryktet, sprid ej ryktet, va mot ryktet. Vi måste vara på vår vakt mot ryktet. Visa nu att du är svensk. Stockholms lotter är här i fullt arbete. SF-revyn har varit på ett besök hos dem utanför staden och gjort ett reportage från en förläggning. Lotternas verksamhet i krig är synnerligen betydelsefull. Deras arbete är inte lätt men högt uppskattat av mannarna. Vi har många exempel på de finska lotternas uppoffrande och utomordentliga insatser under kriget i Finland och vi har all anledning att vänta oss samma goda anda bland de svenska lotterna om vårt land skulle invecklas i krig.
Den 9 april hade gränsen mot Norge varit i stort sett obevakad av svensk militär. Knappt 100 000 man låg inkallade i hela landet. I tysthet, för att inte provocera tyskarna, genomfördes en snabb mobilisering. Och några veckor senare fanns 320 000 man under vapen. Utbildningen var bristfällig, ammunitions- och vapenbristen stor och läget oroande. Men snart skulle de gamla landstormsuniformerna ersättas av modernare persedlar. En norsk flyktingström har dragit över svenska gränsen och ett stort antal norska bilar står nu uppställda i Ed. Vår utsände fotograf har varit vid den svensk-norska gränsen och fått tillstånd att ta några bilder trots den skärpta vakten i dessa trakter. Han har bland annat varit vid Kornsjö där den lilla landsvägsbron till hälften är svensk och till hälften norsk. Det var här en norsk styrka kom in över gränsen och blev avväpnat. Polis och militär har här skärpt bevakningen och landshövdingen kom under vårt besök på inspektion. Nu har Kornsjö tagits av tyskarna som också övertagit den norska gränsvakten mot Sverige. Biograferna kördes propagandafilmer som den här för att bättra på moralen. SF-revyn har skickat en reportagekamera till Göteborg för att följa händelserna på västkusten. Den 12 april klockan 5:15 på morgonen gavs flyglarm, vilket dock visade sig vara falskt alarm, och efter 10 minuter blåstes faran över. Göteborgarna tog saken mycket lugnt och myndigheterna som haft ett styvt arbete den sista tiden fick en ofrivillig repetitionsövning.
Senare på morgonen evakuerade en hel del kvinnor och småbarn frivilligt ur staden, och på plan utanför centralen var det fullt av folk som skulle ge sig av. För övrigt hade civila och militära myndigheterna väl förberett allt, och allmänheten kan med lugn och tillförsikt avvakta den vidare utvecklingen. Det var inte riktigt sant. Vår beredskap var inte god i september 1939, och den var inte mycket bättre i april 1940. Men nu inträdde en febril aktivitet på alla områden. Den stockholmska gatubilden har ändrat karaktär. En mängd skyddsåtgärder har vidtagits, sandsäckar staplas till skydd för husen och fönstren. De allmänna skyddsrummen ordningställas och luftskyddsledarna organiserar och övar sitt folk. Var och en ska veta sin plats, var och en ska veta vad han eller hon har att göra. Då kan också var och en med lugn se framtiden an. Ta därför reda på din plats om du inte redan vet den. En andra stor generalvindsröjning har påbjudits i Stockholm. Allt vad vindarna gömt av brännbart har i hast mått vräkas ned på gatorna, och de stockholmska badrummen har förvandlats till upplagsplatser för koffertar, blomsterlådor, herbarier, kärleksbrev, borstar, korgar, kartonger och annat bråte. Resten har hamnat på gatorna där stadens barn haft härliga dagar och kommit hemsläpande på de mest besynliga souvenirer. Anledningen till vindsröjningarna var insikten om det moderna bombkrigets alla fasor från Polen och Finland. Kvinnlig arbetskraft börjar allt mer att tas i anspråk. Nu är det postens tur som mobiliserat en mängd kvinnliga brevbärare som redan trätt i verksamhet. När männen inkallades till militärtjänst blev det snabbt brist på arbetskraft i flera yrken. Det öppnade en möjlighet för kvinnorna att komma in på arbetsmarknadens traditionella mansjobb. Mörkläggning har nu påbjudits i hela Sverige. De ljusa sommarbrandornas stora fönster har i hast liksom alla andra fönster bommats för. Många skyltfönster i Stockholm har spikats över med kraftiga brädor till skydd mot bombsplitter. I vårens fagraste tid och nätterna blir ljusa och solen skiner mest hela dygnet, i vårens ljusaste tid har vi fått lov att mörklägga. Detta är inte Köpenhamn, cykelns stad framför andra, utan Slussen i Stockholm. Cykeln som alltid varit populär i Sverige har kommit i ropet som aldrig förr. Alla människor och cyklar. Direktören vinglar nu i kapp med springpojken. Dessutom behärskar cyklisten numera gatorna suveränt, och en bilist får snällt hålla sig till vänster så att cykeln kommer fram. Egentligen borde det bli lag på att bilarna bara fick lov att köra på cykelbanorna om det funnits någon rättvisa. Och i biografernas förspel visades de traditionella svenska modernäringarna i förföriskt vackra bilder av Gösta Rosling. Det är filmpropaganda av klassiskt snitt som inte står de krigförande ländernas propaganda efter. Lägg märke till musiken. Känner ni igen den?
fredens Holland, en idyll med väderkvarnar, tulpaner och kanaler. Det torde väl vara landets karaktäristika för de flesta här i Sverige. Vi borde veta mera. Holländarna är nära släkt med oss svenskar. Folkets renlighet är beryktad och bestyrktes alltid vid varje besök. Holländaren har också, åtminstone för mig, stått som den förkroppsligade freden. En rundhylt hjärtlighet strålar ut från detta folk. Holländarna är stora sjöfarare. Havet är deras vän, men också deras fiende. Det låglänta Holland har arbetat hårt för att återerövra odlingsbar mark från det glupska havet. Väldiga vallar stod som värnande monument över holländsk företagsamhet. Så kom 1940, ett onådens år för varje fredsälskande folk. Provokationer och överfall fördes upp på dagordningen av det självvalda herrefolket och fientliga arméer välde in över Holland. Man försvarade sig, men nederlaget var oundvikligt. Det holländska folket hade levat i den fåvitska tron att mänskligheten bäst betjänades av förtroendefyllt umgänge och fredligt arbete. Så red apokalypsens fyra ryttare över Holland. Härsklystnad, död, hungersnöd och krig ödelade allt. Många autentiska filmer kommer säkert så små att göra som stormaktskriget. SF-revyn är emellertid redan nu i tillfälle att av tyst, franskt, engelskt, italienskt och amerikanskt material ge en visserligen ofullständig men dock bild av sommarens fruktansvärda krigshändelser från det stora anfallet i väster i maj till flygoffensiven mot England i augusti. Snabbt ryckte tyskarna genom Holland, Belgien och Luxemburg in i Nordfrankrike. Dessa fransmännen upptagna bilder visar den oerhörda förödelsen i norra Frankrike där de tyska pansartrupperna bröt igenom sedan de tyska bombflygarna berett vägen. De allierade fick slå till reträtt. Man sprängde broar och vägar efter sig för att hindra den tyska frammarschen, men förgäves. Det franska artilleriet sköt dag och natt och de franska trupperna kämpade tappert mot övermakten. Tyska pansartrupper trängde vidare och i bräschen strömmade det motoriserade tyska infanteriet in i Frankrike. Ett namnlöst elände följde för den franska civilbefolkningen som flydde och i miljoner strömmade mot söder. Denna karta visade den tyska frammarschen. Otroligt snabbt ryckte både pansartrupper och infanteri fram. Holland gav upp efter 5 dagar. Belgiska armén drog sig tappert kämpande tillbaka. Tyska pansartrupper slog den 9:e franska armén vid Meuse i Belgien, slog igenom det franska försvaret vid Sedan, varpå händelserna utvecklade sig blixtsnabbt. Kvar i minnet röjer namnen Saint-Quentin, Maubeuge, Cambrai, Arras, Lille, Calais. Så kapitulerar den belgiska herren och den engelska expeditionskåren inneslutes i Dunkerque, varifrån den söker undkomma till England. Men det tyska bombflyget och artilleriet lämnar engelsmännen inte en sekunds ro. Ständigt nya tyska störtbombningar mot Dunkerques hamn och mot den engelska flotta som söker skydda överförandet av de engelska trupperna. Tyst artilleri skjuter ned ett engelskt plan. Man kan knappast göra sig en föreställning om vad som här ägde rum. Själva staden Dunkerque blev en ruinhög. Det lyckades emellertid den engelska flottan att överföra största delen av expeditionskåren till hemlandet, men ett enormt byte av krigsmateriel föll i tyskarnas händer. Efter Dunkerques fall den 4 juni inleddes omedelbart offensiven mot Paris. 1200 plan gick till anfall mot järnvägar och fabriker runt den franska huvudstaden under det att tyska herren angrep den nya veganlinjen. Då grep också Italien in på Tysklands sida och förklarade sig den 10 juni vara i krig med Frankrike och Storbritannien. Italienarna angrep Frankrike på Alpfronten,
Strax därefter föll Paris och den 14 juni tågade de tyska trupperna in i den franska huvudstaden. Den 22 juni ingicks vapenstilleståndet mellan Frankrike och Tyskland på samma plats och i samma vagn i vilken Fors 1918 mottog de tyska underhandlarna. Nu var rollerna ombytta. I Compiègne-skogen undertecknades för andra gången ett vapenstillestånd mellan Tyskland och Frankrike. Hitler och Göring besöker den vagn där den tyska kapitulationen 1918 skrevs under. Nu har fransmännen tvingats till ett lika förödmjukande vapenstillestånd. 3/5 av landet ockuperas av tyskarna. Krigsfångar återsänds inte. Ockupationskostnaderna bestäms godtyckligt av Tyskland och franska armén reduceras till 100 000 man. Men man hade inget val. På 1,5 månader hade Frankrike förlorat nära 2 miljoner man i stupade, sårade och tillfångatagna. Onsdagen den 10 juli var en stor dag i svenska flottans historia. Till då anlände de 4 nya i Italien byggda jagarna Puke, Psilander, Romulus och Remus jämte hjälpfartyget Patricia med 116 englandssvenskar ombord samt oljetankfartyget Castor. Jagarflottiljen hade haft en besvärlig och lång resa, blivit både bombarderad och beslagtagen på vägen, varför glädjen var stor både ombord och i land när alla lyckligt anlände till svensk hamn. Den 14 april hade man lämnat Spezia i Italien och anlänt till Lissabon den 28 april. Där fick fartygen ligga still i 4 veckor. Därefter gick färden till Irland där englandssvenskarna togs ombord. I trakten av Färöarna började så motigheterna och utanför norska kusten blev flottiljen utsatt för ett flygbombardemang. Nu är i varje fall eskaden lyckligt i hamn, har redan trätt i tjänst och utgör ett värdefullt tillskott i vår neutralitetsvakt. Jagarna uppringades av engelsmännen och det var nära att strid utbröt. En strid som i det läget hade kunnat föra Sverige in i krig. Engelsmännen hade fått uppgifter om fartygens rutt från svensk militär. Den svenske fartygsbefälhavaren kritiserades hårt inom vissa marina kretsar för sitt beslut att ge upp fartygen utan strid. Men efter ett tag lät engelsmännen fartygen fortsätta till Sverige. Under året 1940 fanns det fortfarande delade meningar inom militären om vikten av att hålla Sverige utanför kriget. I slutet av augusti nåddes vi av nyheten från Mexiko att Stalins hemliga polis mördat den ryske revolutionsledaren Leo Trotsky. Förutom Alexandra Kollontaj var han den enda från Lenins centralkommitté som inte avrättats eller försvunnit. Ensam hade han kritiserat Stalins blodiga diktatur i exil sedan 20-talet. Mexikansk polis visar ishackan som krossade skallen på Stalins sista konkurrent. Så här gick det till. En samtida polisrekonstruktion. Tillfället var väl valt, krigshändelserna dominerade nyheterna och oppositionen inom kommuniströrelsen var tystad av Stalin och Hitler. Efter pakten dem emellan 1939 hade man hjälpts åt i jakten på vänsterkommunister, GPU och Gestapo. Miljoner oppositionella hade fängslats i gulagläger i Sovjet och koncentrationsläger i Tyskland. Mördaren Ramon Mercader, en GPU-mördare från Spanien, fängslades. Han blev flerfalt utnämnd till Sovjetunionens hjälte. På biograferna visades den sista filminspelningen av Trotsky vid ankomsten till Mexiko. If I begin my short address to you in my very imperfect English by addressing my warm thanks to the Mexican people and to the man who leads them with such merit and courage, President Cardenas. When monstrous and absurd accusations were hurled at me and my family, when my wife and myself were under the lock and key
of the Norwegian government. Without being able to defend ourselves, the Mexican government opened the doors of his magnificent country and said to us, here you can freely defend your rights and your honor. Naturally, it is not a sympathy for myself, my ideas, which has motivated President Cardenas, but a fidelity to his own ideas. All the more meritorious, then, is his act of democratic hospitality, the rare these days. Stalin's trial against me is built upon false confessions, extorted by modern inquisitorial methods in the interest of the ruling clique. There are no crime in history more terrible in intention and execution than the Moscow trials of Zinoviev Kamenev and of Pyatakov Radek. His trials developed not from communism, not from socialism, but from Stalinism, that is, from the irresponsible despotism of the bureaucracy over the people. What is now my principal task? To reveal the truth, to show and to demonstrate that the true criminals hide under the cloak of the accusers. What will be the next step in this direction? To cleanse the atmosphere of the germs of deceit, calumny, falsification, and frame-ups, whose source is Stalin's police, the GPU, which has fallen to the level of the Nazi Gestapo. Profoundly convinced that the right is on my side, I wholeheartedly salute the citizens of the new world. Men nyheten om mordet på Trotsky drunknade i krigshändelsernas nyhetsrapportering. Några veckor tidigare hade Tyskland inlett en våg av häftiga flygangrepp mot England. Den kraftmätning, som senare kom att kallas slaget om Storbritannien, hade inlätts. Men det Luftwaffe som kuvat Warszawa och spritt skräck på västfronten skulle få det betydligt besvärligare när man for mot England. Drabbades de engelska städerna av tyska bomber. Här en film ifrån Coventry. På grund av avspärrningen runt Sverige tog det ett år att få hit den. Fartyget som transporterade filmrullen togs i beslag av engelsmännen och först efter ett års engelsk tjänst kunde fartyget återvända till Sverige. Bilden har nått oss efter en jorden runt seglats. Men den har just nu en speciell aktualitet därigenom att de tyska bombarna återigen har företagit svåra raider mot den olyckliga staden Coventry. Vi ser den engelska kungen på besök hos den stadens modiga och behärskade befolkning. Britain stood alone.
With hardly a pause, Hitler unleashed his Luftwaffe on his greatest objective, Britain herself. For the people of our land, the Battle of Britain had become a crusade against the powers of evil. The Prime Minister's words proclaimed the true meaning of the Hitler Creed. What tragedies, what horrors, what crimes has Hitler and all that Hitler stands for brought upon Europe and the world? The concentration camps are overcrowded. Every dawn, the firing parties are at their work. If Germany had tried to invade the British Isles after the French collapse in June 1940, and if Japan had declared war on the British Empire and the United States at about the same date, no one can say what disasters and agonies might not have been our lot. In the sunlit skies over Britain in 1940, Providence and the matchless courage of our airmen gave the vital breathing space required by the forces of freedom before they could strike back. Avspärrningen ledde till svår bränslebrist i Sverige, och överallt i städerna växte vedupplagen i långa rader. Närvaro av den nya spårvägschefen och spårvägsstyrelsen med Fredrik Ström i spetsen hade nya trådbussen i Stockholm provkörts. Förväntningarna infriades till fullo. Behaglig och lugn start, jämn och ljudlös gång, utmärkt accelerationsförmåga och inga odörer. Det var naturligtvis bristen på oljor och bensin som gjorde den elektriska trådbussen intressant. Någon haft sin väg förbi Norra Bantorget i Stockholm, så kanske han har sett att ett nytt yrke uppstått. Det är SS-bussarnas eldare. Gengasbusseldare skulle man kort och gott kunna kalla det. Bantorget är ju som bekant utgångspunkten för en mängd busslinjer, och här tankar man numera med kol. En i sitt slag enastående biltävling har ägt rum i Stockholm. Den stora gengastävlingen. Det är nog världens alla aggregat som har mött upp här till ädeltävlan. I alla former trivs det sköna, brukar man säga. Ja, nog är det former alltid, men om det är så skönt, det är en annan sak det. Hur som helst har i alla fall alla dessa konstifika aggregat bestått provet fint. Bland alla tävlande märktes också prins Bertil, som just kolar här i bästa tävlingshumör, medan hans bror tittar på. Sotarmästare Bertil jobbar för fullt för att få fyr under pannan, och slutligen så lyckas han, och så är man klar för start. Tävlingen hade 5 klasser för kol och 5 klasser för ved. Prinsen kom in visserligen som 10 i sin kolklass, men vad gör det bara man får åka? Det är i alla fall huvudsaken för oss alla, antingen det är nu med kol eller med ved. En fasansfull tågkatastrof har inträffat i Göteborg, där 2 lokaltåg på sträckan Göteborg-Kungsbacka kolliderade. Kollisionen var så kraftig att den hördes över hela de norra stadsdelarna. De 2 loken och 2 stora bogvagnar klämdes fullständigt ihop, och olyckan krävde fler offer i döda och skadade. Räddningsarbetet utfördes med berömvärd snabbhet och energi, och de skadade fördes så fort sig göra led till sjukhus.
flygangrepp och minspärrar söker tyskarna komma åt de engelska livsnerverna. Massor av minor flyter i land längs de engelska kusterna. Där måste det desarmeras, vilket är ett synligen riskabelt och närpåfrestande företag som kräver skickliga experter med kalla huvuden och helst utan nerver alls. Det är ett enda litet missgrepp kan bli ödesdigert. Tyska motortorpedbåtar har företagit blixtsnabba angrepp mot engelska konvojer och krigsfartyg. De är oerhört snabba och därför mycket svåra att träffa. Deras torpedangrepp kommer överraskande och kan vara mycket effektiva. Havets vindhundar är vackra men farliga. Men SF-revyn innehöll då ännu reportage från det neutrala USA som inte var i krig och som kunde hjälpa oss att drömma oss bort lite grann. En kombinerad skönhets- och kameratävling har hållits i Kalifornien. Allt vad beachen hade av skönheter paraderade och allt vad södra Kalifornien kunde uppringa av amatörfotografer intog de mest besynliga kameravinklar från vilka de utövade en otroligt intensiv eld mot sina offer. Dessa verkade så långt ifrån besvärade av uppmärksamheten att det snarare än offer torde kunna betecknas som linslusar, om också synligen sköna sådana. Skönt dock att det finns någon plats på jorden där man i lugn kan syssla med fåfängligheter utan risk för bombanfall och andra väsentligheter. Den amerikanska flottan i Stilla havet har letat ankar och avseglat från Kalifornien och istället förlagt till baser på Hawaii. Eskaden består av 150 fartyg och 500 flygplan. Skansen är man i full färd med förberedelserna till julmarknaden, som där är årets populäraste folkfest. Det är 1000 saker som ska ställas med, både julbockar och julklappar och allt annat vad som hör till julen, tills den dagen då hela Stockholm vandrar dit upp. Och så kommer alltså julen än en gång till vårt fredliga land och till vårt kära Skansen, där livet går sin jämna gång trots världens strid och larm. Och må det så få göra för all framtid, det är säkert svenska folkets julönskan till Skansen. Fältjulklappen är det stora slagordet nu när julen nalkas. Det är tidningen Socialdemokraten som har tagit det trevliga initiativet och alla är vi med på den saken ögonblickligen. Det finns nog inte en söt flicka i hela landet som inte vill göra vad de här söta flickorna gör. De betalar nämligen in sin slant för en fältjulklapp till en okänd soldat någonstans i Sverige. Och det ska vi alla göra, vi som har råd, både unga och gamla. Affärerna runt om i hela landet gör i ordning standardpaket till ett fixt pris. Och de paketen skickas allesammans till Stockholm, varifrån det sedan fördelas över hela landet. Och glöm nu inte ni alla att ge praktiska och trevliga julklappar. Det är syftet med den här bilden, att påminna er om det. Det finns så mycket nyttiga och trevliga saker, sällskapsspel och böcker, för att inte tala om alla sådana här praktiska ting som är ovärdeliga när vinterkylan sätter i. Och över stora delar av landet har vintern redan brett ut sitt vita täcke. Och när vi ser den här bilden så tänk på att julklapparna framför allt ska passa miljön. Man ska inte ge någonting som bara hör till ens privata liv, utan något som pojkarna har glädje av när de ligger ute som krigsmän i det vintriga Sverige. Det blev en ny kall krigsvinter. Osäkerheten över framtiden var stor. England stod ensamt mot ett Tyskland som dominerade hela Europa och som var i förbund med Sovjetunionen. Våra grannländer var ockuperade eller svårt sargade av krig. Beredskapssoldatens nerver utsattes för stora påfrestningar. Men det innebar också något bestående att män ur olika samhällsklasser och skikt tvingades dela en vardag tillsammans. En vardag som verkligen inte var lätt och behaglig,
under svåra förhållanden och under hårt tryck, inte bara från naturen. Fältjulklappen kom att bli en viktig kontakt med dem där hemma, med det civila livet och framtidsförhoppningarna. Många inkallade var borta från sina hem och familjer i hela år, så fältjulklappen var uppskattad. Men det är klart, en fältjulklapp fick nog inte se ut hur som helst. Så om man nu händelsevis är upptäcktsresande i privatlivet så ska man väl därför inte... Nej, det ska man verkligen inte.